Vad vill du äta? Jag vill äta bajs. Hej, välkommen till Mogna studion. Idag ska vi välkomna till treåringarna. Ja, precis. Hej och välkomna till Tristess. Idag snackar vi kattförda under läpparna. Jag är 4 år och jag vill äta bajs. Järfälla. Är du 4 år? Jag är 4 år och jag vill äta bajs. Och du då? Hur gammal är du? Och du är? Jag bara smutsig fitta. Nej men herregud, ska alltid ta det till en helt ny nivå. Okej, vi har höjt nivån. Ja, hej, jag heter Magnus, jag är 2,5 och luktar skit i munnen. Vad äckligt! Ja, det är så gott att luta katt. Hellre kattfot och blå vin. Råpanik, nu kliver jag av. In i väggen, jag går in i väggen. Ta det på! Kattfot och blå viol. Men jag vill tajma, ska vi gå på. Nej, vet du vad jag skulle ha gjort? Jag skulle ha låtit honom titta på mig när jag bajsade. Vad fina brillor du har. Tack så mycket. Så här ser de ut. Så jag tar det som en pik alltså. Tryck ner min självkänsla i botten bara. Rockat ben. Vad fast är det för? Jag rockar hela kroppen. Vad härligt. Jag rockar benen i morse faktiskt. Jo, det blir. Det är inte heller egentligen, jag ljög. Det är ju lugnnivån här på i baren nu. Jag tänkte såhär. Jag somnade sista timmen på tåget också. Ja. En timme. Effektivt. Tog ni en timme i baren eller? Effektivt, en timme. Timme i baren. Jag hostar! Hosta. Det var helvete! Får vi höra en gång till då? Får vi höra en riktig djup host? Hon har synat hela tiden. Jaha, det var jag. Oj, det kom en till. Oj, det var jag. Så, får vi höra ett kattläte då? Det här är SARS. Nej, gullig liten katt. Vad sa du? SARS? SARS. Nej, men jag vet inte om det blir så jävla mycket vettigt utav det här samtalet. Vi ska hitta upp ett café som vi kan skita på. Jag vill ha en studio. Jag behöver också bajsa. Ja, jag och Hanna ska baja medan Tessie och Jenny ska äta bajset. Ja, absolut, de ska äta bajset. Den här nivån är nästan Maria torget. Det hörs. Hej.